under pressure. 7 billion people in the world trying to fit in. Keep it together. A smile on your face even though your heart is frowning. Hey now, you know girl, we both know it's a cruel world. But I will take my chances, yeah, yeah. As long as you love me, we could be starving. We could be homeless, we could be broken. As long as you love me, I'll be your platinum. I'll be your silver, I'll be your gold. As long as you love me. As long as you love me. So don't stress, don't cry. We don't need no wings to fly. Just take my hand. As long as you love me, we could be starving. We could be homeless. We could be broke. As long as you love me, no, I'll be your platinum. And I'll be your silver and your gold. As long as you love me. As long as you love me. Gabriel med As Long As You Love Me. Laila, varsågod. Gabriel, du vet ju att jag diggar dig. Och jag måste säga att du är ursnygg ikväll. Jag är jätteglad att du tar för dig på scenen och att du integrerar med publiken. Det kändes jättebehagligt att titta på det. Men det kändes lite stultigt sångmässigt. Det kändes inte som att rösten gifte sig med orkestern, att ni var ett. Så att det känns lite som att din röst inte riktigt passar till storband. Inte din genre helt enkelt. Men du kan ju så mycket annat ändå. Ja, du, vad sa du? Du skulle ta fram jazzkattskostymen. Det tycker jag är roligt. Mer hem och lyssna på Svante Thuresson. Det finns så här att vad han gör, att han hänger hela tiden på beatet. Och han är lite mer avslappnad. Någonstans så kände det faktiskt som Laila sa att det känns väldigt stelt istället för att det är liksom bara lite mer jazz. Alltså jazz är ju att hänga. Så att, och det tycker jag är synd. Och, så jag tycker inte det var jättebra. Jag tyckte faktiskt inte om det. Sorry. Jag tycker det är väldigt skönt att den där Gabriel som fanns förut som var mest inställd som har försvunnit. Jag tycker det är väldigt skönt att vi har fått fram en Gabriel som har tydliga åsikter och är passionerad och brinner för sin sak och bråkar. Men då gäller det ju också att man faktiskt träffar rätt när man kritiserar. Och efter förra veckans konstruktiva men hårda kritik som du fick av mig så sprang du runt och skrek i tidningarna och kallade Alexander Bard för både gammal och lomhörd. Nu är det ju så att du tävlar ju inte mot mig. Du tävlar emot de andra sex och eftersom du är den äldsta i den här idoltävlingen så tycker jag att det där med att säga att ålder är något negativt är nog ganska farligt om man inte är Gabriel. Och så vad det gäller det med lomhördheten, det alltså säger att du har väldigt kraftig svängelska. Du sjunger till exempel As Long As You Love Me istället för As Long As You Love Me när du sjunger den här låten. Och det blir inte charmigt för en amerikan eller engelsman, det blir direkt bonnigt. Du måste jobba på det. Och det är en konstruktiv kritik för att jag gillar Gabriel, jag ska bli bättre. Och du är väldigt snygg ikväll. Hade du haft en tangorabatt hade det varit Clark Gabriel.